När våra förfäders bygder växte fram så vet vi att det fanns somliga i samhället som hade omfattande kunskaper om olika saker. En djup förståelse av tingens ordning och hur allt förhöll sig. Samtidigt som allmogen skötte om sin boskap och på så vis försörjde alla i samhället, så fanns det andra som gjorde helt andra saker. Vi vet att de indoeuropeiska folken alltsedan urminnes tider låt säga under bondestenåldern, hade en liten grupp bland aristokraterna, alltså de mest förnäma i samhället och de som var högst upp i hierarkin, som ägnade sig och fördjupade sig i naturens hemligheter. Somliga saker kan vi kalla för fakta medan annat bara var tro och tankar om tillvarons mysterier. Det fanns en sägen i Danmark som berättade om att förr i världen så körde man ut en vagn lastad med guld i en sjö där den sjönk. Liknande berättelser har vi också runt omkring i södra Sverige. Men just på den här platsen så finns det ingen sjö. Men det har funnits. Numera, sedan ett par tusen år tillbaka i tiden, har den växt igen och är en mossmark. När man i modern tid grävde här så fann man faktiskt en vagn, drygt 2000 år gammal. Och den är så praktfull och fin att vi förstår att det här måste ha varit en vagn som i dagens uttryck var ungefär som om den vore lastad med guld. Men av guld fann man inte, men väl en vagn som kanske var värd sin vikt i guld. För det här var inte bara en transportvagn. Det här måste ha varit en sådan vagn som vi kan läsa om i romerska kröniker När nordborna regelbundet, men kanske bara en gång om året, förde runt en helig gudinna som satt på den här vagnen. För att helga markerna, boskapen och folket och skapa fred och ordning för alla som bodde där. Det berättas också att när man hade fört runt den här vagnen i bygderna så skulle den tvättas omsorgsfullt i närheten av en sjö. Och Märkligt nog så finns det just sådana här sägner eller brottstycken av sägner av det här slaget runt omkring i hela södra Skandinavien. Så Sådana vagnar som har påträffats i Danmark bör också ha funnits här i våra bygder. De här människorna var inte bara duktiga på snide och bronsgjutning och guldarbeten. De hade omfattande kunskaper i ämnen som astronomi och geometri. Redan hos de första bönderna så kan vi se flertal indikationer som pekar på att de behärskade både det ena och det andra inom just geometrin. Men det är inte bara här på Falbygden, utan på lite olika ställen i norra Europa så kan vi se att de behärskade geometrins konster, inte bara tvådimensionellt utan även tredimensionellt och lekte med olika formler för att kunna färdigställa byggnadsverk som i sig var djupt imponerande, säkerligen både för dem själva och i varje fall för oss som lever nu idag. När vi kommer fram till äldre bronsålder, låt säga 1500 år före Kristi så vart spiralen, löpande hund och motsvarande mönster mycket vanliga på olika platser och sätt. Fortfarande bara hos aristokraterna, de förnämsta i samhället. Det här var ett mönster som var flera tusen år gammalt men nu blev det väldigt populärt. Vi kan tänka oss det att i varje fall vissa av de här symbolerna åskådliggör årets rytm. Solens väg mellan sommar och vinter. Vi har fortfarande kvar detta mönster i våra lussebullar. Och intressant nog så tillhör just det här mönstret Luciadagen och den 13 december. Det var samma sak som vintersolståndet om vi följer den julianska kalendern och förflyttar oss till medeltidens början. Så det finns en nära koppling mellan Lucia, vintersolståndet och esset som tycks återge vägen tillbaka från vinter till sommar och från sommar till vinter. Solens vandring över himlavalvet är ett enda tecken. I mitten av 1300-talet före födelse så skedde någonting dramatiskt. På himlavalvet lyste det upp en ny stjärna som var kortvarig och sen försvann igen. Det här kan vi räkna fram idag rent astronomiskt. Och intressant nog var det exakt vid det tillfället som man bytte mönster och stil på de flesta föremålen här uppe i Skandinavien. Löpande hund och spiraler försvann helt och hållet och ersattes av stjärnan, ofta en femuddig stjärna, som symboliserade denna astronomiska händelse ungefär 1350 före födelse. Ett annat mönster finner vi långt senare. Ungefär år 400, när kontakterna med romarriket var omfattande, så ersattes samtliga skandinaviska stilar av en helt ny stil. Den kallar vi också för skandinavisk djurornamentik. Men vi kunde lika gärna kallat den för kristen djurornamentik. Orsaken är att dessa djur härstammar från de kristna länderna som använder just växtornamentik och djurornamentik i stor omfattning. Växtornametiken slog aldrig igenom, men djuren däremot tog över samtliga andra stilar i Skandinavien samtidigt omkring år 400. Det är nästan på året exakt samtidigt som visegoterna där nere konverterade till kristendomen. Tack vare de här starka kontakterna med det gotiska imperiet vid romarikets gränser kan vi utgå ifrån att det var på grund av visigoternas konvertering och kanske också andra folk som berördes av goterna som just djurornamentiken spreds där nerifrån hit upp till oss i Skandinavien. Det var vid den tiden som så mycket guld också fördes hit upp. Så det var inte bara kristna symboler utan stora rikedomar också. Den här kristna symbolvärlden blev så populär att den kom att leva ända fram till medeltidens början. Det som kan uppfattas som en häst eller något snarligt djur blev allt mer invecklat. Ofta vänder den på huvudet och tittar tillbaka, kan öppna käften och lägga över och underkäke om sin egen kropp samt få bakben och framben slingrande omkring sig själv på ett sätt så att man knappt ser vad det föreställer längre. Precis samma utveckling hade man på Irland som var kristet. Och intressant nog så märker vi också det att den hedniska religionen förändras ganska kraftigt under 400 och 500-talet samt därefter. Det innebar att nya gudar steg fram, andra försvann bort eller att de gamla gudarna fick nya egenskaper. De asagudar som vi lär känna under medeltidens början och kanske järnålderns slut var just färgare av dessa kristna värderingar och nya inslag som kom i den här tiden. Den gamla hedniska religionen som fanns före 400-talet kunde avvika ganska avsevärt mot det som vi finner långt senare, det vi kallar för asaläran. Det innebär faktiskt att kristendomen var välkänd i södra Skandinavien från 400-talet. Men det innebär inte att vi var kristna här uppe och att vi kände till värderingarna och att somliga i varje fall säkerligen hyllade Kristus och Maria som sina gudar vid sidan av de traditionella gudarna som Oden, Tor och många andra. Det var först flera hundra år senare som missionärerna krävde att man bara fick ha Kristus och Maria och inga andra. Då först kan vi prata om den riktiga missionsverksamheten. Men det var inte bara hästar och guld som kom hit upp söderifrån. Runorna har också sin härstamning från trakterna av romarriket. Där var det många folk som skrev med snarlika tecken. Och omkring år 200, alltså något tidigare än då, så spreds runorna därifrån hit upp till oss i Skandinavien. Och det var faktiskt samtidigt med att det gotiska imperiet bildades vid Svarta havet Återigen finner vi kopplingar till goterna och deras mäktiga imperium. Det finns till och med runstenar som berättar om dessa människor där nere och antyder om släktskap och härkomst för de stora härledarna som kämpade mot romarriket och krävde guld av kejsarna. När väl kristendomen slog igenom så blev korset allt viktigare symbol. De förnämsta i samhället kunde gravläggas in till kyrkorna och få stora kors vid gavlarna på sina gravvårdar. Det här korset flyttades senare ner på själva locket och gavlarna försvann. Det är nu vi får den typ av gravar som kallas för stavkorshällar. För korset sitter på en lång stav, men staven är ofta nedstucken i en kulle med trappsteg. Men det dröjer inte länge för att man under mitten av 1100-talet låter staven få små kvistar och kvistarna växer ut, allt yvigare och mer intensivt. Och Någon gång under sent 1100-tal eller runt början på 1200-talet så tar de här små kvistarna och grenarna över. Så pass mycket att korset försvinner och ja, vi bara får grenar där det växer någonting som vi kallar för liljer. Och det är nu vi får liljestenarna som en fortsättning på stavkorshällarna som i sig var en fortsättning på 1000-talets gravvårdar med korsprydda gavlar. Det är en kontinuerlig serie från 1000-tal till 1200-tal. Men ungefär 1250 så avbryts detta tvärt. Påven inför nya regler och bestämmelser som innebar att den här traditionen gick ur tiden. Men korsen blev kvar. Korsen med utsvängda korsarmar kunde dekorera både det ena och det andra för att tala om att man var kristen och ville skydda sig mot onda krafter.